Guys, nu ska vi göra review på Nocco Tropical. Jag ska bara, det här är en burk som är i mitt rum och den har jag inte gjort review på någon gång, men jag testade den i video. Nu ska vi göra review på världens bästa Nocco, Nocco Cassis Summer Edition. Jag älskar Cassis om ni inte visste. Den är sjukt god om ni inte tyckte. Om ni visste så är min nya favorit 5 av 5. Den går, slår Blood Orange och den slår Cloudy Soda. Först alla de tre, Cloudy Soda, Blood Orange och Cassis, de är på 5 av 5. Först Cassis på 5-5, sen är det Cloudy Soda 5-5, sen Blood Orange. Varför den? För att, jo, den är god, det är fin färg, burken är jättefin. Ja, varför jag leder är för att det är en sjukt god smak. Cassis. Alltså jag kommer ihåg när jag skulle leta efter det här ett tag och inte hade, och nu har jag. Det är överlyckligt. Wow. Åh. Den här får ju såklart 5 av 5 för att den är god, den är fräsch och väldigt bärig. Jättebärig. Svingott. Yes. Ja, varför får 5-5? Jo, det är en god smak. Färgen är också jättefin för det ska vara en speciell färg på den. Yes. Inte genomskinlig. Och burken supersnygg, smaken jättegod, hela upplevelsen är fantastisk. Ja, Cassis, jättegott, yes. Ja, men då får jag tacka för att ni tittade på den här video, Nocco-videon, säger jag gilla och kommentera och prenumerera, så jag bringar en del av det som är alldeles video. Vi ses i nästa klipp, ha det bra, hej då!